Vi tar det sen. Okej. Lyssna. Välkomna hit, ska du vara. Det var fler som anmälde sig, men det kom bara fyra, som ni ser. Vad är Kent då? Jag vet inte. Inte kom då? Men skitsamma, nu är vi i alla fall. Och så länge vi får någonting gjort och bara vi kommer fram till någonting ikväll så är jag nöjd. Ja, vi har jobbat med varandra ett tag nu, men vi vet ju inte exakt vad alla gör. Så att jag kan ju kanske presentera arbetsgruppen lite kort. Så har vi ju Lindström som är sekreterare. Bok för allt som är av vikt, så att säga. Så har vi ju Larsson här, ekonomisk ansvarig. Mm. Och så Alex som är förman. Ja. Om Lindström kanske skulle dra en kort resumé om vad som sades på förra mötet. Så vi vet ungefär vad vi är någonstans. Ja. Ja, allt flyter på ganska bra hittills, va? Men det vi kom fram till sist var i stort sett att jag tycker vi måste börja samarbeta och jobba mer ihop framför allt. Som ett team. Och börja känna varandra bättre än vad vi har gjort. Va? Färdigheter och sådana grejer. Ja, vad säger ni övriga om det här? Ja, jag tycker det är, vi känner ju knappt varandra. Det är ju... Jag är liksom inte... Där känner man på det sättet. Ja, för det är ganska sjukt att jag som ekonomiskt ansvarig... som till exempel sist nu när bonusen kom. Nej, klart. Och jag skulle betala ut lön och jag hade liksom inte ens telefonnummer till någon av er. Nej. Eller liksom inte ens kontonummer eller någonting. Jag skulle underlätta om man säger så. Jag vet inte ens vad Erik heter i efternamn. Nej, jag vet inte vad Lindström heter i förnamn. Nej, jag vet ju inte vad Larsson heter i efternamn. Så det är ju förnamn heller. Ja, det är det. Nu får du fan vara lugn. Nu gör vi så här. Får underlätta det hela. Nu börjar var och en. Jag kan berätta vem de är med början på Lindström. Vad vi gör och vad vi heter och var vi bor och vilka vi är helt enkelt, etc. Så går vi vidare med det här. Lindström. Ja, mitt namn är Alexander Lindström, Vincent. Jag kan ju för fan inte veta. Vad fan, det gör jag med. Du kan inte bo. Jag har ju för fan aldrig sett det där. Det är jag som bor men, där. Vad fan? Vad det? Nej, men du kan ju för fan det, inte hålla på och sitta och säga. Ingen med det. Vad fan? Det är som att ta på sig. Okej. Sluta grabbarna för fan. Kan ni inte komma överens och känna? Kan inte ni komma överens och börja jag? Jag heter Erik Larsson. Och jag är född och uppvuxen. Vad fan är det här? Det är mest oseriösa mötet. Vad fan menar du? Få tyst när jag pratar. Det är sjukt. Tyst nu! Ingenting är som det ser ut.